Plastniky. Plaste oba. Já vás filmuju. Jo, ten tvůj film. Oj. Jo. Ano. Jo. A plastek. Kom till mig, Simon. Simma på rygg. Jag kommer. Simma på rygg. Mamma, när jag sparkar gör så här snabbt. Och det ska man göra snabbt när långsamt. Plast na zadek. Jag kan inte sparka. Jag måste göra så här. To było pięknie tohle. Simma på rygg, du. Simma på rygg. Okej. Vänta. Jag har sett mig på rygg. Simma på rygg. Jag vill se dig simma på rygg. Jag med.